Kalle kysste prästen. Gjorde han? Ja, det är inte så bra. Ja. Varför han är? Han är ju en bra vän, alltså han kan vara. Till och från. Men jag var tvungen att bli där. Du är man vuxen? Ja, det är man. Tror du aldrig vi skulle sitta här? Så. Eller alltså inte här, vi kommer ju såklart alltså, på samma ställe. Vi satt ju där nere förut. Alltså inte fattar du vad jag så förra gången. alltså förra gången. Yes, jag fattar. Ja. Men. Ska du ha med en souvenir eller? Ja. Jag tänkte att den här dagen måste man ju minnas. Sen. Ses sen. Ha så kul! Flagda, eller? Va? Håll flagda. Vad gör du för något? Du tar papper. Till vad? Jag tar papper till slut. Okej, men till... Ja, vad är det? Du vet att de inte kommer se dina naglar. Det är detaljerna som räknas. Men kan du ta bort det här saltet någon gång? Vilket jävla salt? Vilket jävla salt? Ja, vilket salt? Vilket jävla salt? Men du skämtar, eller? Det där är inte mitt salt. Men det är mitt andra handbält salt. Du sitter och äter såklart det är ditt salt. Men jag tar inte... Är det någon annan som stör dig? Nej! Jag bara, det kommer jag bara... gå bra! Alltså sen kan du bara hålla käften. Jag menar jag försöker fokusera. Då kommer du hålla käften. Jag tror inte du fattar hur viktigt det här jobbet är. Det är inte så lätt att komma in. Jag menar varför, hur vet du att det kommer gå bra? Jag vet inte, det är som man säger när folk går på intervju. Det kommer gå bra. Jag försöker vara positiv. Ja vadå, till skillnad från mig? Ja, och kolla på det. Vad menar jag dig? Nej, jag ska inte upp. Ja, sorry, du känner inte mig, men... jag hörde allt. Okej. Okay. Ja, jag ville bara säga att jag har en plats i min lägenhet. Ursäkta? Nej. Nej, jag menar bara att min rumskompis har precis flyttat ut, så... jag har plats, ifall du vill ha. Okej. Har du något te där ute? Ja, jag har te. Alice? Erik. Okay.
fira med en souvenir, eller? Ja. Okej. Jag vet att det här är helt fel tillfälle att säga det, men jag har tänkt på det här ett bra tag nu och det är lika bra förut, så jag är kär i dig. Och du behöver inte säga något.